Välkomna till kvarsittningen igen. Idag så ska ni göra en uppsats som handlar om jag ska aldrig avbryta en lärare under genomgången. Och då, jag fattar inte riktigt vad skulle det handla om. Och så avbryter du igen. Så, uppgiften är då att ni inte ska avbryta under lektion. Den är ungefär mellan 3 till 5 sidor, minst. Bra, men du lyssnar. Ja, det är en värdelös uppgift. Fan, lär vi oss av det här? Tycker du det? Ja. Ja, då får du 10 sidor istället. Inte så kul nu, va? 10 sidor. Tycker du det är kul, eller? Nej, det var bara kul. Vill du också ha 10 sidor? Ja, det blir 10 sidor. Vad har jag gjort? Jag skrattar ju bara. Här är du, 10 sidor, varsågod. Fan, värdelös. Du river inte mina papper. Vad fan tror du att du håller på med? Helt jävla du. Men hallå, ta det lugnt. Chilla, vad händer? Jag då? Jag vill också. Hallå, jag vill också. What the fuck?